Ja, men hallå på er! Idag fick det bli istebandspasta med spenat och citron. Och den här pastarätten är så otroligt god. Jag har ju några poliser som brukar vara och äta hos mig då och då. Och just en av personerna tycker den här pastarätten är så otroligt god. Och varför inte lägga ut det som en film? Just av den anledningen att den är ju så otroligt god. Har ni inte prövat att använda isteband till pasta, så gör det. Det finns väldigt goda, härliga kombinationer man kan göra till en sån här helt underbar rätt. Men det första vi ska göra nu, det är att vi ska tina den här istebanden lite. För som ni såg, jag tog det här direkt från frysen. Så jag kommer lägga ner det här i vattenbadet en stund. Så att den liksom hinner bli lite varm. Och precis, vi ska ju liksom koka en hel del pasta. Jag brukar köra pennepasta, men det finns ju jättemånga goda olika varianter att köra. Men liksom spaghetti, fjärilar, skruvar, ja men ni vet. Det finns många goda varianter. Den varianten jag tycker mest om, det är pasta pappardelle. Den tycker jag är väldigt god, fin. Jag som egentligen inte tycker om pasta, men just den tycker jag är väldigt, väldigt bra. Så vi kommer hälla upp pastan i en hålkantin och så fylla upp med vatten och där i kommer vi ha liksom olja och salt och blanda runt ordentligt. Det är mest för att vi inte vill att det ska klibba ihop sig. Det blir lättare att koka det. Självklart kan ni koka på en vanlig platta, det går lika bra. Men jag tycker ugnen är perfekt för den plingar ju väldigt högt och man hör väldigt tydligt. Tack vare att jag kör just och gör så mycket annat hela tiden. Det blir lätt att jag glömmer bort den där lilla pastagrejen, men när jag har ugnen då hjälper det ju till. Självklart kan man köra en äggklocka. Hemma är det alltid smidigt att koka en liten kastrull. Men just på jobbet tycker jag är väldigt smidigt att köra i ugnen. Och nu ska vi äntligen börja fräsa lite. Så jag tänkte att vi ska ha spenat till den här goda rätten. Spenat är underbart. Och gul lök. Ni känner mig, lök ska man alltid ha i mat. Så spenaten och gul löken kommer vi fräsa runt en stund. Medan spenaten och löken får svettas lite ska vi göra den här goda pastasåsen. Det går ju på många sätt, men här ska vi börja med den här härligt goda, syrliga smaken av crème fraîche. Jag älskar crème fraîche, det vet ni. Det kan man ha i alla maträtter. Och grädde. Vi ska ha ett krämigt och härligt. Som det ska vara. Helst i pastarätter. Sådär, då är det äntligen spenaten och löken har fått fräsa en stund. Kommer vi slänga upp det här i kastrullen. Och nu kommer vi till en sån här grej som jag brukar ha problem med ibland. Alltså en ballongvisp eller en slev. Och självklart ska man ta sleven. För det är ju spenat så det kommer ju fastna i ballongvispen. Men ni kommer säkert se mig i andra rätter där jag tar ballongvispen. Och inte tänker mig för. Och då fastnar ju det som är i rätten i ballongvispen. Och det är rätt frustrerande ibland. Det är när hjärnan inte riktigt hinner hänga med. Men nu tar vi hand om pastan. För pastan har ju plingat. Den är kokt och klar. Vi vill ju inte att det ska bli överkokt så då ser vi till att liksom ta ut den lite tid så vi hinner kyla ner den här. För nu blir ju stressen med att få den här kall så att det inte blir överkokt. För överkokt pasta tycker ju ingen om, det är ju jättetråkigt. Så då får vi ju se till att ta bort det varma vattnet. Och som vi sa, bort med varma vattnet och i med kallvatten. Så vi ska försöka kyla ner det här så snabbt som möjligt. Och för att få det ännu kallare kommer vi dra i is. Is gör att det hinner kyla ner lite snabbare. Thank you.
Så, då är äntligen pastan klar. Då ska vi bara se till att den inte klibbar ihop sig. Då kommer vi dra lite olja. Någon rapsolja ni kan lägga i just för att det liksom inte när den blir kall klibbar ihop sig. Då blir det lättare för mig att portionera upp det här och lägga upp det i container för sedan köra av det här en liten stund i ugnen innan serveringen. Ja, då är pastan klar. Då ska vi fortsätta med pastasåsen och självklart ska vi ha i rödlök. Ni känner ju mig, lök i helhet är ju så otroligt gott. Här är trixen med att försöka undvika att skära bort så mycket av roten som möjligt. För gör ni det, då kommer man gråta som en baby och det är ju väldigt jobbigt. Så försök spara så mycket av roten som möjligt så slipper ni gråta så mycket av löken. Så, löken är klar och då ska vi enkelt ta i Harry Kuverts. Alltså Harry! Harry är ju supergott. Alltså Harry, Harry. Men nu tycker jag ju det mesta är gott. Ni känner mig mat i helhet. Allt är ju oftast väldigt, väldigt gott. Det här kommer jag fräsa en liten stund i stekbordet. Jag vill gärna att det ska kunna finnas lite tuggmotstånd kvar så att inte allting är supermjukt. Och efter ett tag när vi fräser runt herrin och löken då kommer vi slänga i det i kastrullen. För då får den götta ihop sig med allt annat som är där i. Då får såsen ligga och småputtra lite. Då ska vi börja ta hand om isterbanden. För då får den flyga och dega lite i vattenbara tag så att den liksom är lite mjuka. Så att vi kan börja fräsa det här lite. Självklart, om man gör det här från grunden, då är det bara att skära ner några isterbandsbitar och sen fräsa det. Men här har vi redan kuttat och klart. Så att jag behöver egentligen bara öppna upp den hela påsen och börja fräsa isterbanden. Så att den hinner bli varma. Och som vanligt, något som jag pratar om väldigt ofta, stek isterbanden till önskad färg. Så ni blir nöjda, för vissa vill ju ha väldigt hårt stekt och andra vill ha väldigt lätt stekt. Det är ju en smaksak vad man själv tycker om. Så kör så att ni blir nöjda. Jag kommer inte överdriva med kryddningen utan jag kommer bara köra vitpeppar och salt. Tycker ni om svartpeppar, kör det också. För att korven i sig är väldigt smakrig och syrlig. Det kommer tillföra väldigt mycket den här goda rätten. Och är det så att man inte tycker om isterband så finns det ju jättemånga andra goda korvar man kan köra. Som lammkorv, köttkorv, chorizo, carbanos, vanlig falukorv. Så ta den korven ni tycker är godast. Och jag kände att vi behövde smaka upp den här rätten lite till. Och självklart ska vi köra Dijon-senap. Alltså det gör ju rätten ännu godare. Och efter det här kommer vi ta i citronsaft. Kör gärna färsk och riven citron. Det kommer göra en mycket, mycket fräschare och godare. Och självklart lite mer grädde. Och jag tyckte pasta rätten var lite för tjock. Så vi måste spä ut den lite mer. Vi tar lite mer grädde och lite mer salt och vitpeppar. Det ska ju liksom smaka någonting. Det ska liksom inte vara att man behöver krydda massor i efterhand. Så att jag tycker om rätter som är redan smaksatt och klar som man bara kan börja äta. Och när ni känner att ni hittat den perfekta balansen med sötma, syrlighet. Wow, det, ni vet det goda är det godaste. Då är det bara att hälla upp den här rackaren. Då är vi snart inne i det godaste. Smakprov. Att smaka den här goda, härliga pastarätten. Det tar inte överdrivet lång tid. Det är en väldigt simpel pastarätt men väldigt god. Men som alltid, ta hand om er. Ha det bra och bon appetit på er